Hej allesammans, idag ska vi öppna tillsammans Makeup Meccas adventskalender 2021. Jag öppnade den här på min kanal 2020 också. Och även det var, precis som den här videon, i reklamsamarbete tillsammans med Makeup Mecca. Makeup Mecca är ett av mina absolut favoritprisvärda märken på hela marknaden. De har jättegrym, liksom, kvalitet, typer av sortiment som kommer in hela tiden. Det är roliga, nya produkter hela tiden och jag älskar Makeup Mecca. Jag har gjort massor av videor här på min kanal, jag har gjort sponsrade grejer med Makeup Mecca tidigare och det gör jag även idag. Den här kalendern är väldigt, väldigt billig, typ 500 kronor. All information om själva kalendern i sin helhet hittar ni i länken här nedanför i videon. Och den länken kan ni klicka på för att få reda på mer om priset, värdet eller om ni bara vill köpa den helt enkelt. Förra året var den här kanonbra och det var en av de kalenderna som ni var mest nöjda med när vi hade sammanfattat hela kalenderåret 2020. Och i år är det alltså 2021 och jag är så taggad. Jag gör den här lite annorlunda eftersom den här är sponsrad utav Makeup Mecca. Och det är helt enkelt att jag har tjuvkikat i den här, I will be honest. Det är så här nämligen att Makeup Mecca är en do it yourself kalender. Förra året var den typ lite mer i rosa ton, i år så verkar den vara i guldig ton. Och det här är alltså en väldigt, väldigt prisvärd kalender med i stort sett bara smink och lite accessoarer brukar det vara. Och det kommer helt enkelt i såna här, jag visar er exakt nu, jag har inte tagit upp de här någonting innan. Det kommer alltså med stickers från 1 till 24. Och sedan kommer det då 24 stycken såna här små påsar. Och jag är väldigt taggad. Jag ska ge, precis som förra året så ska jag ge bort den här kalendern i år. Så jag ska göra den extra fint. Och sen är tanken att jag ska hänga den i ett snöre när jag levererar den. Men jag kommer givetvis att visa er exakt hur den ser ut. Här fick jag en liten lapp exakt vad som är i. Men låt oss helt enkelt börja med den här kalendern. Jag kommer gå igenom lucka för lucka samtidigt som jag lägger i dem i sina påsar helt enkelt. Det roligaste med såna här do it yourself kalendrar är att det är, åh det är så fint i år. Är att det är så roligt att ge bort, för du kan göra det så otroligt personligt. Du kan alltså, du behöver inte slå in dem med de här påsarna som är i, utan du kan också göra massor utav roligt. Och jag har som sagt tänkt att göra de här påsarna i år så att jag kan hänga dem som små söta, ja men påsar helt enkelt. Så det blir ju jättekul. Så låt oss börja helt enkelt. Jag kommer gå igenom från lucka nummer 1 till 24. Och så kommer vi då att slå in dem. Och ni får tyvärr stå ut med lite plast i den här videon. Prassel. För att jag öppnar dem ju med er. Okej, så låt oss börja nu då. Jag är så taggad. Påsarna ser alltid ut så här. Och sen tar vi klisterlapp. Och ni kommer få se sen hur jag ska hänga upp den i slutet. Men i den första luckan så är det Face Prime Golden Glow. Och eftersom jag skriver bort den här så tar jag inte bort plasten på såna här hygienprodukter. Men det är alltså en lystergivande primer med glow i sig. Och den är en golden glow, så det är ett ganska varmt glow. Super kul och ja, superkul produkt som jag tror att många kommer tycka om. Så den här lägger jag här i då. Och beroende, jag kommer göra dem lite olika storlekar beroende på liksom hur de är. Men jag tar den här och sen viker jag lite. Nu ska vi se, jag måste ju göra det. Jag tror bara att jag gör, tänk att det ska hänga en klädnypa här liksom. Och så vill jag att de ska vara i lite olika size så att de hänger fint. Sen tar jag då klisterlappen. Jag kan säga det i alla fall att jag har haft jättebra vad heter det? Erfarenheter. Så! Erfarenheter utav Makeup Meccas face-produkter överlag. Alltså jag är väldigt nöjd med det mesta jag testat. Det finns som sagt massa testa videor här på kanalen. Här är i alla fall lucka nummer 1. Så kul. Jag kan säga det att den här kalendern har en fantastiskt bra blandning på saker. Sen i lucka nummer 2 så kommer en av kalenders absolut finaste saker. Det här är en ögonskuggspalett. Och det är en skimrig ögonskuggspalett. Håll ut för att det kommer någonting annat, vet jag redan, men alltså wow, den här är så himla fin. Jag älskar de här skimriga, formulan är magisk, men det är också det här bronsiga härliga är perfekt nu till hösten och till alla så här julfester och så. Så den stoppar jag då in i ett nytt litet kuvert. Och eftersom jag nu då, om jag skulle fraktat den här en bit, då skulle jag nog ha lagt lite plast här i. Men nu ska jag inte så långt. Jag ska tänka på det när jag sen flyttar den. Och den här nu då låter jag vara lite längre upp. Så att de kommer hänga liksom lite, förstår ni? Att de är lite i olika storlekar. Eller storlekar är de ju såklart, men ni fattar, i olika längd. Sen tar jag lucka nummer 2 och sätter på där. Så det är alltså lucka nummer 2 ifrån i Makeup Meccas adventskalender.
börjar riktigt stabilt tycker jag. Då ska vi läsa på lappen. I lucka nummer 3 så är det en typ av utfyllnadsprodukt som inte stör mig så mycket. Jag tycker faktiskt att det här är riktigt nice. Det är en kam med en, vad heter det? Avdelare så här. Som man kan använda som mig, som ofta gör mittbena eller små tofsar och sånt, så är det här alldeles perfekt. Och bara separera håret med och sånt. Eller när man stylar, tänk att du plattar, då håller du kammen och så kommer du här med plattången. Tssst. Superkul! Mycket, mycket bättre än typ en, jag vet inte, en nagelfil eller vad som helst liksom. Stoppar vi den i en sån här. Och den får vi väl sätta lite på sniskan då, så här. Så att den sitter kvar hela dagen. Så exciting. Jag tycker i alla fall att do-it-yourself-kalendrar är jättekul. Det här har jag pratat om tidigare. Att jag tycker att det är perfekt. Antingen köper man dem och köper man några stycken olika, delar upp till olika människor. Eller så köper man flera och sätter ihop till en, alltså förstår du, till en och samma person med flera stycken saker i varje lucka. Det tycker jag i alla fall att jag är super roligt. Lucka nummer 4 är deras beauty blender. Det här fick vi också förra årets kalender och den var skitbra. Jag tyckte jättemycket om den. Jag vet att vi har mycket snack i min Facebookgrupp som heter Smink och skönhet om att den här var så mjuk och följsam. Så jättekul. Den ploppar vi i en liten sån här och den tänker jag att jag kan vika lite längre ner så att säga. Men jag tycker i alla fall att det är jättesnyggt och smidigt att de skicka med allting som man behöver när det är en sån här kalender. Men jag förra året så gjorde jag med mer lite av egna grejer så att den blev lite mer customized. Men jag tror att den här kommer att passa. Verkligen, min syster kommer att bli mycket glad. I nästa lucka som är lucka nummer 5 så har vi någonting som jag brukar hata i kalendern. Men det här har de, här har man tänkt. Det här är Makeup's Meccas brynprodukt, Brow Duo Powder. Och jag brukar gnälla på brynprodukter för att det inte är universellt. Här har man valt 2 stycken perfekta färger. De här 2 ihop, blanda emellan etc. kommer funka för nästan alla. Det är liksom några kvar om man har väldigt rött hår till exempel. Eller väldigt mycket värme i håret eller så. Annars kommer den här vara perfekt. Blanda emellan för det mörkhetsläge man ska ha. Och det är som en kall taupe rakt igenom. I love it. Så den stoppar vi också in här. Och det var då lucka nummer 5. Vi går framåt nu hörni. Kalenderlucka nummer 5. Förra året så vet jag att den här kalendern, alltså jag vet att det är så många, hundratals utav er som köpte kalendern. För det är en riktigt, riktigt bra kalender. Det är det verkligen. Nu ska vi se vad lucka nummer 6 är för någonstans. Det är den här och det är Lip Love i färgen My First. Det är ett Tintel Lip Balm Stick. Jag tror att de har såna här i sitt sortiment vanligtvis då, bara att det här är en julgrej. Och jag har inte testat de här faktiskt, men jag älskar ju den här typen av produkt. Alltså som ett färgat läppbalsam liksom, bara för att ge en all over färgskala på läpparna, men inte mer än så. Passar ju också oftast på de andra. Jag vill inte ta bort plasten på den för att jag ska ge bort den som sagt, men it's really really nice. Jag insåg nu att jag har fluffat upp redan, men jag har redan stängt kartongerna. Kammen som var nummer 3 skulle ha varit i lucka nummer 7. För att lucka nummer 7 kommer nu. Eller tvärtom menar jag. Det här är egentligen lucka nummer 3, men den ligger nu, ja ni förstår, i nummer 7. Det här är som små genomskinliga tofsar som jag har här uppe. Och den här och kammen ihop är typ de perfekta tofsarna. Så att mistake, men jag har redan klistrat ihop nummer 3 där kammen är. Eller var inte det kammen? Jo, kammen. Så jag kan tyvärr inte flytta den, men det spelar ingen roll. Jag kan byta lapp om jag vill. Det spelar egentligen ingen roll, men nu har jag redan satt på lapparna. Men de här små tofsarna alltså, helt ok utfyllnad. Alltså i alla såna här kalender, speciellt de här som är väldigt mycket billigare än andra, alltså så, det är 500 spänn. Det är klart att de kommer att vara lite utfyllnade, det är inga konstigheter. Men kammen och tofsarna skulle ha bytt plats. Inte för att det i och för sig spelar någon roll när det kommer till det här. Och den gör jag till ett ganska litet paket, jag snurrade liksom det här hela vägen. Runt! I lucka nummer 8 så har jag det här och det är en When You Wake Up Skin Glow Moisturizing Sheet Mask med chia smör i sig. Så det är helt enkelt en sheet mask som är återfuktande för huden. Det är en treatment, alltså en sheet mask i den här. I love that. Alltså jag älskar ju sheet mask. Det tror inte jag är någon hemlighet heller. Jag tycker ju att sheet mask är livet. Och det här är alltså lucka nummer 8.
Och jag tycker att Makeup Meccas hudvård faktiskt är väldigt bra. Speciellt för prislappen så tycker jag att de är otroligt prisvärda och härliga. Så jättekul, där jag är också till ett ganska smalt litet paket. Lucka nummer 9, vad kan du vara? Oh, I see you. Det här är Makeup Meccas Rude Lips Matte Liquid Lipstick i färgen Doll. Och ärligt talat, hur löjligt fin är inte den här alltså. Wow, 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 wow. Den stoppar vi också in. Och den här, undrar om jag ska försöka att rulla den här ännu. Alltså man kan liksom rulla in de här påsarna otroligt mycket. Jag måste tänka att de går och frågan är om jag ska sätta den så att jag kan hänga klädnypan där. Det är ju egentligen bara viktigt beroende på vart jag sätter, eller hur jag sätter klisterlappen. Jag vill att det ska vara lite så här när hon kommer in, för hon vet inte om att hon ska få den här i år. Jag tror att hon kanske gissar, för vi har pratat om Makeup Mecca kalendern. Men jag sätter klisterlappen på den här åt det här hållet nu då. Så jag sätter den så man kan klämma fast den. Men jag tror att hon kanske misstänker, eftersom hon fick det förra året och hon var så himla nöjd, så kan jag tänka mig att hon också blir jättenöjd i år. Men jag vill att det ska liksom se lite fint och lite estetiskt vackert på hennes vick. I lucka nummer 10. Oh, det här är en bra lucka, det här är en jävligt bra lucka. Det här är Makeup Meccas Miracle Powder Perfect Satin Skin. Och det är i färgen Starlit. Men det är som en genomskinlig färg som ger mycket lyster när man applicerar det på huden och sätter ner makeupen. Superfint, jag har den här i inte limited edition förpackningen liksom, utan i den vanliga. Så jättekul, den här förpackningen är jättefin. Jag kanske ska ge henne den vanliga, behålla den fina själv. Vad tror ni? Den originalet är i och för sig inte heller fult. Det är ju bara, you know, I love me some limited edition stuff. Och den här påsen gör jag då lite större. Hon har ju barn, min syster. Och risken finns ju att jag måste sätta de här ganska högt. För att jag vet att de var sugna förra året, kan man säga. Åh, nästa lucka tycker jag också är en riktigt bra lucka för utfyllnad. Det här är ett skal. Nu önskar jag att jag hade beautyblender här, men den har jag redan packat in i. Så man kan lägga en beautyblender i. Och den är skyddad så att den inte åker runt typ i sminkväskan och blir äcklig. Eller handväskan eller vad som. Och så har den små hål i sig så att den inte ruttnar. Eller liksom blir möglig i väskan. Och en sån här har jag redan ifrån ett annat märke. I min handväska. För att till exempel när jag är borta. Jag gillar inte att använda jättemycket puder. Och då kan saker ibland lägga sig lite grann. Speciellt typ när jag blir varm eller springer runt eller rör mig mycket i ansiktet. Och då kan jag bara ta ut min blöta beautyblender som får plats i min sån här. Och plocka ur handväskan och beautyblenda mitt ansikte away så att säga. I love that. Det tycker jag är en jättebra. Älskar sådana typer av utfyllnadsprodukter som verkligen gör nytta, eller vad man ska säga. Så det där var alltså lucka nummer 11. Nu gick den upp där i för att jag slängde med den, men det gör ingenting. Då blir hon ändå chockad vad det är i den här förpackningen. Det var alltså nummer 11, det betyder att vi snart, den här är, med den här penseln. Nu spoilade du vad det var för någonting, så är vi halvvägs. Nu är frågan, jag tittar på min lilla lapp här, vilken av penslarna det är. Men egentligen så spelar det ju inte så stor roll, har jag ju insett. Jag tror att det är den här som är... Jag tror att det är den här, så jag tar den här. Och om det är, som sagt, det är fler penslar än den här. Spoiler. Så it's fine. Det här är en liten pencil brush som är så mjuk. Och de här är, så jag vill inte ta av den här helt skitsamma. De är så himla fina. Koppriga, vackra. Och jag älskar att få fullstorlekspenslar. Det finns ingenting värre tycker jag än såna här små ättriga penslar. Utan vi vill ha riktiga penslar. Det här är liksom lika bra som vilken pensel som helst du kommer köpa ifrån Makeup Mecca. Supermjuk, superföljsam. I love that. Undrar om jag ska göra en sån där hög igen nu. Alltså som, jag lägger penseln åt det här hållet. Så, och sen så snurrar jag in den här. Så jag kan sätta klisterlappen åt det andra hållet igen. Så att den blir avlång. Det är bra, då kommer de också få plats på mer av en yta liksom. Man kan ju ligga lite överlappade på den här, men ja. 12 var alltså första penseln. Sätter jag då åt det här hållet så att jag kan hänga klädnypan. Så. Ni fattar ju vad jag menar. Och där är vi alltså halvvägs. Slänger jag bort den där lilla lappen. Sen har vi en pensel till. Och jag har fått 2. Och det måste ju vara ett misstag. Så jag behåller den ena. Min syster får fasen inte 2. Men det ser ut. Det är exakt likadan. Så att jag tror att det måste ha blivit ett litet
packningsmisstag, vilket är helt okej. Det här är en jättetunn och smal brynpensel. Jag är jätteimponerad. Det är inte många brynpenslar eller snedskurna penslar som är så smala. Och så är det givetvis en liten spoolie på. Så den kommer vi lappa i nästa då. Och då gör jag väl en likadan. Jag rullar väl den här då. Det är lika bra. Så blir de likadana bredvid varandra. Det gör jag absolut ingenting. Vi ska se här. Så. Och sen, så att den stannar så. Och så tar vi nummer 13. Älskar att få verktyg i kalendrar. Jag vet att inte alla älskar det. Jag vet inte varför. Men jag älskar att få verktyg. Alltså, det är det bästa. Nu ska jag vända på min lilla fusklapp. Oh! Nu kommer nästa grej som jag är så taggad på. Det här är en till ögonskuggspalett. Och det här är Pretty Mats. Och det här är alltså samma palett som förra. Som vi fick i lucka nummer 2. Men det är den matta varianten. Och den här har lite den typen av ton. Det var faktiskt därför jag valde de här tonerna på ögat. Som matchar de här så himla bra. De här är så himla fina. Det finns verkligen något för alla här. Lite djupare, lite varmare, lite kallare, lite ljusare. Åh, älskar den här. Jättebra för everyday makeup. Och jättebra för party. Jättebra för jobbet, skolan. Alltså den här är så bra. Det här är den bästa saken i hela den här kalendern tycker jag. Och älskar den. Nu gillade jag den där en stund. Frågan är, nej okej. Okay. Jag gör den här på eftersom jag hade 2 på längden nu då nyss. Så gör jag den här på bredden. Nu ska vi se, nu får de snart inte plats här framför mig längre. Lucka nummer 15. Åh, den här är jag också taggad på. Alltså som tusan. Det här är deras Creamy Dreamy Soft and Dewy Cream Blush. Och det är i färgen Soft Peach. Jag har alla de här färgerna. De har jag köpt själv. För de här finns i deras ordinarie sortiment. Och de är så jävla bra. Det här är liksom bara... jag vet inte om den här färgen är limited edition också. Men förpackningen är ju. Och den är så bra. Det bästa kommer alldeles snart. Ge mig 2 luckor till så ska ni se det bästa i hela kalendern. Men älskar de här krämblaschen. De är väldigt lågpigmenterade. Vilket gör att de är otroligt lätta att jobba med. Och det tycker jag om. Nu gör vi en stor påse tror jag. Det var några luckor sen. Som jag gjorde en stor och fin. Jag längtar tills ni får se här nu i slutet. Exakt hur den ska hänga. Jag kommer ju att spela in det här hemma hos mig. Så ni får se provhängningen här hemma. Men ja. Så lucka nummer 15. Lucka nummer 16 är ytterligare en sak som jag tycker är jättekul. Och det här är When You Go To Bed Skin Glow Moisturizing Sheet Mask. Och vi har pratat om att jag gillar sheetmaskarna. Och det här är en till. Och det står att den också har cheasmör i sig. Väldigt, väldigt återfuktande och härlig. Det här är liksom en så här verkligen lite tjockare, tyngre till kvällen. Och det tycker jag är nice. Alltså den här är så estetiskt vacker i år. Jag vet inte, jag har säkert sagt det en hel del. Men den är... färgerna är ju helt fantastiskt. Jag har det här bronsiga smutsguldet, om ni förstår vad jag menar. På de här påsarna är ju liksom inte riktigt guld, utan de är nästan lite, du vet, som en sån gammel guld eller... Ja, jag vet inte. Det finns ett pigment från något märke, om det kan vara MAC eller vad det heter, som heter Old Gold. Och den ser precis ut så här. Det kan vara makeup trots. Spelar ingen roll. Älskar i alla fall den här färgen. Jag tycker det är skitsnyggt. 17, det här är min favoritprodukt från Makeup Mecca genom tiderna. Woo! Det här är Brow Glue. Alltså om ni har sett min, det kanske är 2 Makeup Mecca videor sen, där jag testade när de släppte kräm, ja det var några år sedan, krämbronsen etc. Då släppte de också det här. Det här är Brow Glue och det är en absolut dup på alla glue. Den här är så bra. Du kan använda den bara som en vanlig bryngelé eller för att verkligen limma upp brynen som den här laminerade looken. Jag tror jag glömt ju, förlåt mig, göra mina bryn idag, men alltså den här är guld. Min syster kommer älska den här. Hon har lika bångstyriga bryn som en annan har. Nej, jag älskar den. Så jävla kul att de har med just brow glue av alla saker. Alltså det är verkligen, ja, I'm excited. Det tycker jag är det bästa i hela kalendern. Sen kommer en sak som jag kommer absolut att sno ifrån min syster. Det kan vara så att jag behöver köpa den här kalendern till mig själv också, fast jag egentligen inte behöver saker. Men det här är hårspännen. Och då tänker ni, hårspännen, men det här är, för det första så är de här skittrendiga, den här typen av hårspännen. Och jag vill inte förstöra förpackningen. Fuck it, det är bara min syster. Lite hårbasilusker kan hon få. Men det här är såna här hårspännen som gör att det inte blir en krinkel på ditt hår. Alltså hår, alltså att det inte, kolla söt, att det inte liksom lägger sig som, ja, alltså det blir inte, jag vet inte om jag ska förklara, det blir inte en våg i håret när du har satt hårspännet.
Och de här är bara, de är guldvärda. Jag älskar, älskar såna här. Och de är jättesöta också. Jag kan tänka mig att systerdotter Moa Gräs kommer att sno, kommer att sno dem hella fast. Nu tänker jag att jag gör en sån här högliggande igen, en sån här. En sån, så att det blir åt det hållet, så att jag klämmer där. Nu ska vi se här om jag får plats mer framför mig här. Det är som en liten julklappsäng framför mig. I love it. Vi har ju ganska många kvar ändå, måste jag säga. I lucka nummer 19 så har vi en Bronzed Goddess bronzer i. Och bronzer är inte alltid det bästa, tycker jag, i kalendrar, för att det är lite svårt att, du vet, på grund av hudton. Men det här ser ut som en jättefin varm bronzer som också skulle funka bra som rouge. Och absolut som ögonskugga. Så jättekul för en bronzer. Och den där skulle absolut funka för min syster som ska då öppna den här kalendern. Nu ska jag göra ett högt paket igen, eller ett långt package. I nästa lucka, alltså lucka nummer 20 borde det här bli, va? Ja, jag kan ju titta på min fusklapp. Jag behöver ju inte gissa. Det här är Glassy Gloss ifrån Makeup Mecca och det här är färgen Sugar Cookie. Och ärligt talat, hur jävla fin är inte den här? Jag vill typ öppna den och se hur den doftar. Oh, okej. Okay. Förlåt att jag öppnade den, min syster. Hon kommer titta på den här, jag känner henne. Hon sa det förra året också, hon bara, jag ska inte titta på den. Tittar hon ändå på den. Nu ska vi se här, jag ska bara ta bort plomberingen så att hon inte ser det. Lipgloss i en jättefin färg. Verkligen sjukt fin färg på typ alla, skulle jag gissa. Då gör vi väl en, ska vi göra en lång till då? Mm. Snurrar jag in den här så kortsidan och sen måste jag ta bort plomberingen. Jag tycker att det här är ett så jävla smidigt sätt. Det här kan man ju verkligen göra liksom som en myskväll också. Super nice. Det var alltså 20. I love that. Sedan är det, jag tror att det är den här. Och det är en necessär där du kan få plats allting i. Och det tycker jag också är en helt ok utfyllnadsprodukt. Alltså det här är ändå saker som allihopa kommer använda. Och den här är ju perfekt i storleken att ha borstar och sånt i. Och det tycker jag om. Nu är bara frågan, kommer här att gå in i, jag får väl vika den kanske lite. Vi ska se. Jo då, jag får vika den lite grann. För att få plats med den i det här lilla kuvertet. Eller jag kanske får vika den helt. Hoppas att den inte är crinklar. Alltså att den blir förstörd. Nej men. Jag får inte in den här. Det var ju inte jätterutinerat, om jag ska vara ärlig. Men jag viker den gånger två då. Alltså det är inte optimalt, men den bouncear säkert tillbaka. Jag är inte orolig. Och i lucka nummer 22 så är det ett jättesött hårband. Förra året fick vi ju världens gulligaste hårband. Alltså det hårbandet, det har jag använt nästan dagligen sedan den här kalendern förra året. Och jag hade hoppats på ett stort fluffigt i år igen, men det här är också jättefint. Och det här kan man ju faktiskt ha dagtid också. Så det får man faktiskt ett litet plus för. Även vill man så kan man ju bara använda det för att hålla bort håret när man typ tvättar bort smink och så. Men. Man kan också ha det för att styla håret. 22. I de två sista luckorna så kan jag egentligen ta dem ihop. För att det är egentligen två stycken borstar. Och det är en liten, nej, det är en stor fluffig pensel till creaset i fullstorlek. Älskar den här stora stylen. Och sen är det en ansiktsborste som är så jävla mjuk. Skulle vara perfekt under ögonen, perfekt för bronzer, rouge. Vilken multiborste. Så de här plockar ihop absolut. Den stora ska vara i 23 och blending brushen ska vara i 24. Hade jag fått välja, om jag hade gjort den här kalendern, och det har jag inte gjort, då hade jag gärna haft paletten, eller en utav paletterna i alla fall, i den sista luckan, för att jag älskar att avsluta de här kalendrarna med ett bang, där har vi 23, men med det sagt så är det absolut inget fel att att göra det på det här sättet heller. Men jag menar, man blir väl glad oavsett, och det är kul att man får använda sminket och sådär tidigare. Men om jag börjar sammanfatta den här medan jag sätter på sista lilla klisterlappen här, så tycker jag att det här är en jättebra kalender. Sponsrad eller inte, så vet ni att ni får en ärlig åsikt utav mig. Och jag tycker att det här är en jättefin kalender, speciellt med tanke på hur otroligt prisvärd den är. Du får alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fullstorlek sminkgrejer. 2 sheetmask, 1, 2, 3, 4,
sex stycken verktyg eller beautyblender och sånt i, som också är full size i bra storlek och väldigt lite utfyllnad. Det enda som jag egentligen skulle kalla som utfyllnad, alltså officiell utfyllnad, det är de små hårbanden. Allt annat tycker jag hör hemma i kalendern, allt är välvalt, det är inga upprepningar, det är ingenting så. Jag tycker att det här är en fenomenal kalender. Så att jag tycker verkligen att ni ska gå ner och kika på länken, klicka på länken, ta reda på lite mer information och köp hem er kalender. Jag är övertygad om att den kommer att sälja slut, så att jag hoppas att ni är snabba på bollen om ni är sugna på den här. Jag hoppas att ni får en fantastisk dag. Innan vi wrappar ihop då, så tänkte jag att jag skulle klippa in här hur kalendern ser ut i sitt fulla, vad ska man säga, tillstånd. Och jag hoppas att min syster blir jätteglad över de här. Alltså det är ju en jättefin kalender, så jag tror verkligen att hon kommer att bli det. Och jag är jättenöjd med hur det blir. Jag älskar det här med att det hänger. Nu är det ju lampor här bakom mig, men just att man hänger upp dem liksom, så att det blir som en, man går och plockar sin lilla kalenderlucka till frukost kanske och så. Jag tycker att den är jättefin. Superbra pris. Ja, jag gillar allting med den här kalendern. Säg vad ni tycker nere i kommentarsfältet. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och klicka på länken här redan för bövelen. Tack för att du tittade på dagens video. Hejdå!